Välkommen, välkommen. Vi är på Bilderbot. Vi har byggt två väldigt bra grejer och det ska vi spännande se hur bra vi är. Den här första är som ett B eller humla, man kan säga. Alltså det ser ut, ja, så mitt mål nu är att vinna med en humla. Det är mitt mål. Alltså det här är vår humla, så glöm inte att prenumerera, like och allt sånt där. Så nu kör vi på vår humla, kan ni vad ni vill. Men det är en av de två, all right. Okej, vi hoppar över klockan här. Men prenumerera på kanalen först. Hjälp mig nå 100 000 prenumeranter. Tack så jättemycket, okej. Så vi duttar över de här jämna klockorna. Det är okej, så vi måste, åh nej. Jag gillar inte den med musikgrejen. Alltså man ser ju en liten musikinstrument där i högra hörnet. Och jag gillar inte den. För den nivån är inte bra. Alltså den nivån är inte bra. Jag ska förbereda mig att klicka på nästa motor. För det skickar musiknoter mot den. Så jag måste liksom göra zigzag. Om jag tappar en av mina motorer, då har jag tappat hoppet. Då är allting inte, då är det inte bra. Nej, jag tappar en! Nej! Jag får inte tappa en till. Okej. Jag ska gå så länge min... Men musiknoterna kom åt med en. Vad är det här? Hur kommer de åt med en? Det här är ju värsta skammet. De kan väl inte göra så. Okej. Oj. Jag har satt upp min nästa motor och hoppas det räcker. Åh, nej, inte den här. Den här. Ner. Ja. Okej. Jag måste bara gå ner så fort de slår. Åh, ner. Nej. Okej. Det här kan gå. Jag ska bara gå så här in. Jag vet inte. Jag går i det konstigaste mönstret någonstans. Okej. Jag hoppas verkligen inte att min motor eller grej. Du vet vad jag menar. Nej, jag har bara en kvar. Okej. Jag hoppas inte den här försvinner. Om den försvinner, jag tappar hoppet. Den här är ny. Den här är jag aldrig var. Den här, vad heter den? Den där lilla minimappen är ny. Jag har aldrig varit på den. Har ni kommenterat hur bra gjorde ni på den? Och så jag har veckans kommentar. Och jag har börjat med veckans kommentar. Så om ni vill kommentera något nice. Och då kan ni, har ni en chans att komma på det. Och det är ju nice. Kommer vi vinna? Jag vill ha på mig kronan. Kommer vi vinna? Det är bara så att jag måste flyga över stenarna. Kom igen motor, du klarar det. Kom igen. Ta mig över stenarna snälla. Jag brukar alltid klanta mig och det går inte bra på stenarna. Kom igen humlan. Du klarar det. Kom igen, ja. Nu bryr jag mig inte när min grej. Vad händer? Jag gör ingenting. Jag seriöst gör ingenting, okej? Okay? Jag gör ingenting. Jag måste bara vänta tills min motor bränns ut. Kom igen. Vi är så nära. Där är ju kistan och allting. Kom igen. Ja, vi kommer klara. Yes! Ja! Jajamän, vi klarade det. Amazing. Jajamensan, vi klarade det. Och jag lever, vi tappade några vingar eller motorer, men vi klarade det, yes. Vi ska se vad vi får, vad händer. Kan jag gå snabbare? Ja, det är ju så sakta. Och vi kommer få mer guld. Och jag kan gå så här, haha. Vi åker så här, okej. Okej, så där. Här är vårt guld. Rackarns bananer, det gick väldigt bra. Det gick bra. Och nu nästa gång. Jag vet vad jag tror vi ska bygga nästa gång. En pinne. Vi ska bygga en pinne. Vet inte varför. Men nästa sak vi kommer göra är en pinne. Vi ska bygga en pinne. Hur mycket guld fick vi? Likea, prenumerera och allt sånt där så blir vi kul. Okej. Hur mycket guld fick vi? Ge mig guld. Hur mycket? 105. Nej, men det är ju inte illa. Jag tar det gärna. Okej, vi är inne i den här byggsgrejen. Jag ska bygga min pinne av plåt. Jag tror det är, jag vet inte. Men det är det starkaste materialet. Och det bästa, tycker jag. Alltså, det är inte, för mig är det det starkaste. Det säkert finns något starkare, för ni kommer säkert vara nej, fikaborsten, faktiskt så är det här starkare. Jag vet, ja, för mig. Okej, för mig är det starkaste. Jag klantade mig sådär. Okej, så jag tänker bara bygga liksom en pinne med små vingar. Eller... Ja, jag bygger vingar och så gör jag den brun. Så det ska vara som en kvast, kanske. Ja, jag ska bygga en kvast. Jojomensan. Och det ska bli nice. Den kanske behöver vara lite längre. Ja. Och så ska vi färga den brun. Så det ser verkligen ut som en kvast.
bygger ut det där. Så det här kommer vara kanske där ving eller raketerna kommer vara. Och så ska vi vinna på den flygande pinnen. Och det ska vara spännande. Okej, vart är de här? Vi sätter en där, en där. Alltså jag måste få den på. En där. Nej, den ska vara här. Den ska här. Och så en där. Här är vår flygande kvast. Vi ska göra den brun bara först. Okej, vi färgar allting brun. Jag bryr mig inte. Allting ska vara brunt. Allting. Men hur ska jag färga dem där? Okej, så där. Allting är brunt. Vi behöver bara en stol och så ska vi provköra. Eller inte köra. Vi ska klara av det här. Jag lovar er. Vi kommer klara det. Så likea för att ge mig kraft och klara det här. Launch, are you sure? Yes, I'm sure. Alltså kolla det här, det är bara en kvast. Nej, det är ninja-grejen. Det är ninja-grejen, jag gillar inte det. För de, okej, vi ska försöka vårt bästa här. Och se hur bra vi kan göra. Jag är en kvast. Jajamän, ja. Ja, okej, den här är cool. Den ser cool. Bara kolla på den, kolla bara på den. Bara kolla hur cool den här är, det är fjärilar och allting. Det är bra. Okej, nästan är klockan, det är ju väl lätt. Klockan är lätt. Man bara flyger över, ingenting händer, man bara sitter där lugn och ro. Och så kanske dricker saft, jag vet inte. Ja, säkert. Ja, det är bara lätt. Bara lätt. Okej, nu här. Den här är också lätt. För man bara gör ingenting. Kolla. Kolla hur lätt det är. Jag gör inte, nah. Men snart kommer det svåra. Snart kommer ninja-grejen. Och det är inte bra. Det här har jag aldrig sett. Det här är ju himla coolt. Wow. Fy vad coolt. Jag sätter på min andra motor så hoppas det räcker. Men det är ninja-grejen så jag kan hoppa över ninjan. Nej, det är fusk. Jag ska inte göra det. Nej. Akta knivarna. Akta. Och blä. Okej, jag vet inte varför fick akta knivarna. Akta bort. Zigzag grepp. Yes, ja. Vad är det här? Det här är en alligator. Okej. De vill man inte ramla i vattnet med. Nej, det är inte bra. Nu är det strumpor i den här tvättstugan igen. Jag har bara en raket kvar när den här är färdig, så det ska bli intressant. Jag tror jag ska bara gå upp. Och så, okej, jag fick, det här är sista boosten tror jag. Så jag tror jag måste bara sätta på den, kanske. Ska jag sätta på den? Jag sätter på den. Den här kommer jag ihåg. Jag gjorde en Bilbo-video för inte så länge. Så titta på den om ni inte har. Vi har kommit till den här nivån, men så tyvärr var vår båt inte lika stark. Men nu har vi flygande pinnar. Så det är bra. Det finns ingen chans att vi förlorar. Och vi är snart här. Vi kommer klara det med en kvast. Jag ska inte säga det. Så säkert dör alla motorer och så ramlar jag och slår mig. Och så är det bara slut med det. Men vi ska försöka klara oss på flygande kvasten. Jajamensan. Vi kommer klara det. Här är sista grejen. Kan jag bara flyga ner? Jag kan flyga ner. Men det här är ju nice. Kolla. Direkt in. På stället. Perre. Ja. Vi ska ta upp det här nu och se vad vi får för pris. Vad får vi? Mycket guld! Ja, mer guld, en sån där cool block. Kolla vad snabbt de går och kommer till mig. Wow, de gick snabbt, de kom till mig, de fortsätter, okej. Ja, det var väldigt roligt. Tack så jättemycket för att ni tittade hörni. Glöm inte att likea, prenumerera på kanalen. Ses vi i nästa video, ha det bra, hejdå!